nu ska vi köra en övning som är för baksidan av överarmen. Det brukar vi faktiskt allmänt kalla gäddhänget, en del av er känner igen det. Det här stärker överarmarna väldigt mycket och förhindrar att ni får besvär med era armbågar, tennisarm och golfarm och så. Det är viktigt att vara stark här. Placera händerna mot ett säte eller bord eller någonting och fötterna i golvet. Kom nära det här sätet som ni har som stöd och böj på armarna. Låt armbågarna peka rakt bakåt och så trycker ni upp. Orkar ni inte hela vägen så gå bara en liten bit och kom upp och kanske vila emellan. Kämpa på!